Och välkomna. Idag är det ingen vanlig vandringsfilm, utan vi tänkte vi lagar ju mat utomhus. Det är ju även här på altanen då, så idag tänkte vi skulle köra lite fart i våran lilla pizzaugn här då, va? Mm. Så vi tänkte vi bakar en pizza. Mm. Det låter lite spännande. Ha? Ja. Så är det intressant, så häng med! Och då behöver man ju deg till pizza. Jag har ju förberett här. Gjort en deg. Oj vad den har svällt upp fint. Och hur jag gjorde degen, det kommer det ett litet avsnitt på här.
Så det var väldigt spännande att se på hur man gjorde degen. Och nu är vi ju här då, 3 timmar efter den har svält där. Så. Då är vi så. Vilken deg. Mm. Nu får du ge mig lite svängrum här, Abbe. Mm. Man kastar på lite mjöl ovanpå så här. För att få loss dem. Den första är alltid svårast att få ur. Men det gick rätt så bra så, den här gången. Ja, faktiskt. Så kör vi lite... Ja. Kör vi durumvete på bakbordet. Och så pressar man inifrån och ut. Och så kan man vända. Så gör man lite här. Så man får ut all luften ut till kanterna. Man sträcker i den lite mer. Det gör ingenting om de inte blir helt runda. De blir väldigt goda ändå. Här kan man låta gravitationen göra sitt också så här. Se, vilken fin pizza. Så. Så kör man på lite tomatsås. Hemmalagad tomatsås med. Vi kör ju sån napoleonsk stil här då, va? Mm. Fast med en liten twist. Vi kör inte det riktigt äkta receptet. Vi har lite vårat eget här. Vi gillar att ha lite extra oregano i och lite vitlök i såsen, så blir det bra. Så tar vi lite parmesano reggiano. Reggiano, ja. Våran italienska är kanske inte bäst, men den fungerar. Sen gillar jag att göra en sån pepperoni-pizza med pepperoni-korv. Den älskar jag, så vi börjar med den idag här. För att, så smakar jag här ute på altanen och sen gör jag lite fler pizzor till familjen där inne då. Eller här ute, men går in och serverar dem. Då sprider man ut lite korv så här. Det gick inte jättebra. Och de som är lite småhungriga under tiden när vi andra lagar maten, så står de ju småäter lite vid bordet här. Det är ju trevligt det också. Det enda som är lite jobbigt är ju när man ska göra degen. Det tar ju lite tid. Som ni såg där, det var ju lite jäsningstimmar och lite sånt där då. Men man får räkna med att det tar lite tid om man ska få bra deg. Så är det bara. Man kan köpa färdig. Nu ringlar vi på lite olivolja. Olivolja. Och sen tar vi färsk mozzarella. Det där är the real deal. Det är real deal, ja. Det ska vara... Rätt så mycket. Inte för mycket heller. Det ska vara lagom. En del skär dem i såna här långa kuber. Jag skär dem i såna här små. Tycker jag är bäst. Så. Vi lyxar till det med lite extra parmigiano också. Så. Det är bra att ha en liten släng här så man kan torka händerna. Men jag har ju tror att jag köpte det här jäkla förklädet. Ja. Och så tar vi lite mer mjöl. Mjöl på. Vi använder durumvete till spaden och utbakningen. För då rullar det lättare. Kolla här. Då rör den på sig mycket lättare pizzan. Nu är inte ugnen riktigt varm idag, men det får gå ändå. Låt den vara. Så. In med den en liten stund där. Och den här lilla ugnen vi har där behöver man ha locket stängt så här för att det ska bli riktigt bra då. Men en liten väntan i
Hade vi haft en lite finare ugn, det kanske kommer en framöver, det vet vi inte. Och då gör man de här på 60 sekunder. Är du seriös? Ja. Men det var ju, de kostar ju tiotals med kronor. Ja. Det är det första vändan där. Så. Och under tiden då? Man ju passa på att ta ett glas vin, det är ju ändå lördag. Skål på er! Ja, man behöver kanske inte ta ett helt glas vin medan man väntar på första pizzan. Det kanske är lite dumt. Då blir mamma inte riktigt bra. Nej, då kanske det inte blir så mycket lördag sen. Ja, nog om det. Nu måste vi titta här. Här händer det grejer nu. Bergadon! Jävlar. Men det är på gång nu. Det är inte långt kvar nu. Det går väldigt fort det här. Men den här lilla ugnen, den får inte upp den här riktigt, riktigt bästa temperaturen som vi skulle behöva. Du har ju snart ätit upp alla tilläggen till pizzan. Nu får jag fixa mer. Och i såsen har vi krossade tomater, lite vitlök då, och basilika färsk, lite oregano. Så har jag vitlök? Nej. Och så lite vitlök. Åh, fantastiskt. Wow! Vi kör den i 10 sekunder någonting till, så blir det bra. Som sagt, jag får inte upp ugnen i temperatur idag. Det är något konstigt. Det är så ibland. 15. Den där ugnen är biffig. Kolla den. Oj, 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 oj. Vilken pizza. Kolla här. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nu ska vi se, jag hade med mig en kniv. Vänta lite, Abbe. Vänta lite. Lite vattnigt blir det. Oj, de blir stora. Vi delar på en sån där, Abbe, va? Mm. Vänta lite, vi... Jag har glömt en grej med. Det ska ju vara lite... Lyxigt. Basilika på. Du vill inte ha det på din. Smaka. Så. Sådär, Abbe. Då provsmakar vi. Nu är den varm, så var försiktig. Du får hålla med fingret under där. Perfekt. Ah! Ja. Ja, det här är ju... Det är så fantastiskt gott så att... Det syns inte i bilden. Jag kommer lämna det här. Det är så gott så att det är, ja, klockorna stannar nästan. Mm. Ja, det här är underbart. Mm. Och vilken fluffig fin deg vi får, alltså det är värt att göra den här riktiga degen. Mm. Halleluja, säger jag bara. Det är varmt. Mm. Flög vin till. Ja. Mm, och spilla lite till. Ja, men det var vatten som är från grillen där borta. Jaha. Det var allt från oss idag. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera om ni gillar detta. Skulle ni vilja att jag gör lite mer matlagningsprogram hemifrån. Till exempel på... Vi har ju en stekhäll. Vi har grillen och det. Lägg en kommentar och tyck till. Säg att, åh nej, ni ska bara vara ute i naturen och göra grejer. Då är vi det. Men vi gillar ju även att laga mat här hemma. Skål på er. Trevlig lördag. Mm. Hej. Hej. Oj. Fantastiskt. Nu har vi pizzafest. Mm.